Ja. Ja, filma. Det är en bättre kamera som min. Ja. Jag vet. Tjena, jag ska inte ta kort på det. Inte än, jävlar. Alltså det är okej alltså. Wow! Nästan. Ja. Ja, du klarar det. Nej. Yeah.
Ja, det är okej! Thank you.
så mycket mest ont. Ah, det är så ont.